Skolans uppgift har allt mer gått från att utbilda demokratiska medborgare till att istället utbilda anställningsbar arbetskraft. Arbetsmarknaden vill ha högutbildad personal för komplexa och kvalificerade arbeten. Och Sverige har idag också fler högutbildade än någonsin. Men oavsett utbildning påverkas vi av förändrade behov på arbetsmarknaden. Anställda förlorar idag sina arbeten när deras kunskaper inte längre behövs. I framtiden väntas allt fler arbetsuppgifter, även avancerade, att tas över av datorer och robotar. Alla satsningar som görs på forskning och utveckling för oss framåt. Men de innebär också att kunskapers hållbarhet minskar dramatiskt. En examen i unga år kommer därför inte längre att utgöra slutpunkten för de studier som behövs under resten av yrkeslivet. Det gäller att bygga på kompetensen eller helt ställa om. Hur ska lärandet organiseras så att vi hänger med i utvecklingen när kraven på en global och konkurrensutsatt arbetsmarknad snabbt förändras?